Statyn föreställer författarinnan Karin Boye. Hennes kanske allmänt mest kända diktsamling är Härdarna, som kom ut 1927. En av dikterna lyder Från en stygg flicka. Jag hoppas du inte alls har det bra. Jag hoppas du ligger vaken som jag och känner dig lustigt glad och rörd och yr och ängslig och mycket störd. Och rätt som det är så får du brått att lägga dig rätt för att sova gott. Jag hoppas det dröjer en stund. Jag hoppas du inte får en blund. Karin Boye begick självmord i april 1941 och den stora sten där hon hittades i området Nolby norr om Allingsås, har gjorts till en minnessten. Statyn här vid Göteborgs stadsbibliotek invigdes den 27 oktober 1987 och är skapad av skulptören och ledamoten av Konstakademin Peter Linde. Denna staty över Karin Boye är kanske hans mest kända verk men han har också gjort en skulptur av henne som står i Huddinge, där hon tillbringade sina tonår. En skulptur av henne finns också vid Stockholms universitet och en gata här i Göteborg bär hennes namn, Karin Bojes gata på Stampen. Karin Boye ligger begravd på Östra kyrkogården i Göteborg.